Hej och välkomna till en ny video på kanalen. Idag så ska vi månadshandla. Vi försöker ju att handla så mycket som ska hålla så lång tid som länge. Men vad heter det? Vi försöker ju handla så mycket som möjligt som ska hålla så länge som möjligt. Men vi men vi är liksom inte jätteduktiga på det. Och vi är ganska dåliga på att räkna ut hur mycket vi faktiskt äter. Och typ vad vi vill ha. Och vad vi är sugna på. Mm. Jag vet inte, jag tycker det är väldigt svårt att, planera. Alltså så lång tid. Ja, vi är väldigt impulsiva. Ja, vi är väldigt impulsiva faktiskt. Vi kanske inte är de bästa på det, men ändå när vi brukar handla så brukar det ändå hålla länge. Ja. Sen kan vi småhandla vissa grejer. Mest jag köper läsk. Ja, han köper en jävla, alltså Sebbe dricker typ 30 liter läsk om dagen. Nej, jag dricker kanske en liter läsk om dagen. Ja, så vi andra i hushållet får hålla oss till vatten. Ja, jag får gå och dricka ur katternas vattenskål. Ja, just det. Vi ska skriva ihop en lista. Och alltså det vi handlar mest, det brukar vara typ pasta. Och olika tillbehör till pasta, för att vi äter väldigt mycket pasta. Alltså vi har typ pasta till allt. Sen så äter vi ju typ bara vegetariskt också. Men vi ska skriva en lista. Och sen så ska vi åka och handla. Och sen så kommer ni få se vad vi har köpt. Nu har vi listat ut maträtterna som vi vill äta. Vi ska ha tomatsoppa. Så det tänker vi köpa. Och sen så har vi såna här små pastabitar redan som vi ska ha i. Sen så tänker vi att vi ska köpa så att vi kan göra bröd till. Sen ska vi ha rotfrukter med kött. Och då vegokött till mig. Sen så ska vi ha kebab med pommes. Och jag ska ha falafel istället. Vi ska ha chili con carne. Chili sin carne. Sen spaghetti med köttfärssås. Och sen så har vi lite så här saker som vi ska köpa till också. Som funkar till grejerna och som vi behöver. Men det är typ så här huvudrätterna som vi tänker att vi ska ha denna månaden. Och det vi brukar göra är att vi gör inte allting på en gång. Utan vi gör lite av det. Och så varvar vi mellan rätterna. Så för att ingen av oss tycker om att äta samma mat liksom i en hel vecka. Utan vi försöker att skifta upp dem lite. Vi kom på nu när vi kom tillbaka med alla varorna. Att vi har ju, som ni ser, en jävla massa däck. Alltså vi har 4 däck i bilen. Så det var lite... lite platsbrist om man säger så. Nu är vi hemma. Här är maxikvittet. Vi handlade för 1340. Och här är alla grejerna. Så vi har rostbröd, ananas, sötpotatis, 2 gurkor, en sallad. Sen det här påskgodiset. Det är till en video jag ska göra. Så räknas egentligen inte in. Rödlök. Läsk, en kebabsås, ketchup, vi har mjöl, pasta, kaffe, 2 matlagningsgrädde, sen har vi 2 såna här kryddmixer till chili con carne, sån här pasta, sån här pasta, köpt sån här färdig tomatsoppa, vi ska göra en nu till lunch. Vita bönor till chili con carne. Sås. Så vi köpte 2 banan. Och en sån här Carl Johan svamp. 2 stycken passerade tomater. Vi köpte banan. Lite jordgubbar. En sån här ostgrej köpte vi. 2 förpackningar med konfärs. Grillade filéer. Falafel, något kebabkött, ischokladglass. Vi sa det när vi gick ut ur affären att det ser ut som vi har typ 2 småbarn i familjen. 2 kilo pommes. Jag vet inte om jag visade, men vanliga potatis, tomat och sen 2 förpackningar med sånt här kött som vi ska skiva upp och portionera. Och det köttet räcker liksom till Sebbe för ett år. Typ. Så ja, det var allt detta som vi fick för 1340
Och då har vi 700 kronor kvar av vår budget. För vi har sagt ungefär 200 kronor i månaden på mat. Så det är 700 kronor. Ja, 2000 kronor på mat menar jag. I månaden. Så vi har 700 kronor kvar till att köpa lite färskvaror. Och typ om någonting skulle ta slut och så här. Så nu har vi skurit upp och portionerat upp köttet. För att se vad jag äter. Om man äter en portion så äter han 2 köttbitar. Så det har vi liksom i varje påse. Och ni ser hur mycket det är. Alltså hur mycket kött som helst. Så det här håller väldigt länge. Ja, för jag äter inte kött så ofta. Nej. Så in i frysen. Kan du öppna den? Ja, det kan jag. Köttlådan. Så. Alltså kolla. Hon ligger och kramar en potatis. Ursäkta mig, men den där är min. Tack. Det är allt vi köpte, all mat vi ska ha nu den kommande månaden. Jag hoppas att ni har tyckt om ännu en handla matvideo. Glöm inte att prenumerera på kanalen. Ni får det så jättebra, så ses vi i nästa video. Hejdå.